Stadiums vision är att aktivera världen. Och vi vill inspirera till ett aktivt liv för alla. Det gör vi genom försäljning av sport och sportmode i fysiska butiker och i digitala kanaler i Sverige, Finland och Norge. Det ska vara enkelt för kunden att betala. Att valet föll på Walley som betallösning var just att ha våran kontolösning Stadium brandad. Går in och handlar på Stadium, antingen i fysisk butik eller du handlar på nätet och du betalar till Stadium. Sen även om det i själva verket inte är så i de här fallen med konsumentkreditlösningarna och kommunicerar med Stadium. Ja, förändrad verksamhet och förändrad bransch innebär ju förändrade lösningar också. Och där upplever jag att Walley har varit väldigt lyhörda. Och med Walley har vi fått en helhetslösning och jag är övertygad om att betallösningen har hjälpt oss att stärka vår affär och få mer lojala kunder.